Så välkommen till Christer Boberg från Gotland som är här och gästar oss ikväll. Varsågod. Tack. Du behöver inte gå långt. Du behöver inte vända dig bort. Närheten är en spricka. Den tomma luften tillräcklig. Du behöver inte dig själv. Här är vi privilegierade med en smärta som inte känns. En övergiven karpdamm du glider genom varje natt. I drömmen som tynar bort redan i sin början. Jag har gjort något med min hjärna. Jag gör det fortfarande. Jag behöver ett annat sätt att beskriva det på. Jag kan inte beskriva det på något annat sätt. Jag väger medvetandets viktlöshet i mina händer. Jag väger mina händer i mina tankar. Jag återkommer till detta faktum. Jag återvänder till dessa bilder. Jag vet att det inte är möjligt. Jag vet att jag tänker på dig i alla fall. Jag vet att sedan du dog är det omöjligt att fortsätta. Jag vet att det var omöjligt redan innan. Jag förväntar mig att det ska kännas så mycket mer. Jag vägrar känna det jag faktiskt känner. Jag vägrar gå med på att det skulle vara allt. Jag är det blundande snötäcket som lagt sig över torget. Jag tar en omväg. Jag tar en bok på måfå. Jag väntar ut dig, din jävel. Att jag arbetar mig ner mot noll. Att din andedräkt fanns innan dig. Att defekterna gör oss mänskliga. Att minnet av dig är en revel. Att tilltagandet tilltar. Att min kropp redan fäller sin aska. Att du rinner förbi som ett spår. Att det finns en oro för frosten. Att skeletten är våra enda rymder. Att frånvaron håller dig tillbaka. Att tanken är som själens blinkning. Att dagen är ett omskuret öga. Att dansen upphäver dansaren. Att du är den sprickfria stenen. Att vakna upp ur sömnlösheten. Att vi inte känner varandra är utopin. Att sorgens och lustens ljus. Att luftskeppet lämnar sin molncell. Att det är här
Du är öm. Tack.